Forskning visar att läsförståelsen påverkar elevers inlärning i alla skolämnen. Barbro Westlund är en av förgrundsfigurerna inom svensk läsförståelseforskning. Och hon är inte minst känd för boken Att undervisa i läsförståelse från 2009. Hon är lektor i läs- och skrivutveckling vid institutionen för språkdidaktik vid Stockholms universitet. Och är författaren bakom Skolverkets nya kunskapsöversikt Att läsa och förstå. Du säger att definitionen av läsförståelse är oklar ibland och då i sin tur påverkar det undervisningen. Och så att om vi ska börja med att definiera, vad menar du när du pratar om läsförståelse? Och vad är det andra för någonting? Alltså läsförståelse är ju ett väldigt komplext begrepp. Man lägger olika betydelse i det. Det normala när man säger vad läsförståelse är så är det att en läsare möter en text. Och förr trodde man att all sanning fanns i texten, det gällde bara liksom att komma på rätt svar. Sen fanns det en period där man tyckte att läsaren fick tänka vad den ville. Och det är inte heller läsförståelse, utan man måste förhålla sig. Ibland använder man begreppet interaktion. Alltså mötet mellan läsaren och texten där det sker ett meningsskapande. Ungefär så skulle jag vilja definiera vad läsförståelse är. Sen handlar ju om läsförståelse mycket om vilka texter är det vi pratar om. Så läsförståelsen blir även ämnesspecifik. Det är inte på samma sätt att läsa en novell som att läsa en labbrapport till exempel, eller en mattetext. Och det är också läsförståelse många gånger det handlar om. Och det är där man kommer in på det här med ämnesspråk och att ja. Lärare i alla ämnen ska jobba med språket. Ja, vi pratar ju mycket om det idag, att alla lärare ska vara språkutvecklare och i förhållande till läs och skriv. Förr var det missuppfattning, man sa att alla lärare skulle vara svensklärare. Och det har vi aldrig sagt egentligen i den här forskningen, utan varje lärare ska vara språkutvecklare kopplat till sitt ämne. Ja, men när vi pratar om då att lärare i alla olika ämnen ska jobba med språkutveckling, så vad är det egentligen som en lärare i till exempel idrott och hälsa ska göra rent konkret? Även idrott och hälsa, och det är oerhört viktigt med rörelse och så finns det ju ord och begrepp även inom det ämnet. Hur resonerar man om vilken kost man behöver för att bli duktig fotbollsspelare eller simmare eller vad det handlar om? Hur sätter man upp långsiktiga mål, kortsiktiga mål? Hur tänker jag om andra människor som spelar samma idrott som jag, eller det här med hur jag samspelar med andra individer? Det finns ett väldigt rikt språk även i idrotten, alla ämnena egentligen. Tar man Lgr 11 så tror jag att begreppet resonemang återkommer 645 gånger. Jag har räknat. Kan det handla om något så enkelt som att till exempel om man är på väg in i ett nytt moment i ämnet, att man inleder då med en ordlista? Man ska akta sig för en ordlista, alltså ord i isolering. Utan man måste alltid sätta in ord i en rätt betydelse. Jag brukar ibland exemplifiera med ord som axel. När det kommer biologin så är det en kroppsdel i matematiken. Y och X och Y-axeln. Och i en litterär betydelse så kan det ju vara att han eller hon behövde en trygg axel att luta sig mot. Så man måste alltid undervisa ord i en kontext, i ett sammanhang. Så det är viktigt med ämnesspecifika ord naturligtvis, men att utgå från en ordlista skulle jag aldrig säga var det rätta tillvägagångssättet, utan man måste se ord och begrepp i ett sammanhang kopplade till bilder, diagram och så vidare, så man får större klarhet. Det där låter lite grann som sånt där som man förutsätter i livet i stort, att man liksom snappar upp längs vägen bara, men det fungerar inte så, menar du på? Hur tänker du man snappar upp längs vägen? Ja, till exempel de här olika betydelserna av axel då. Det är inte så enkelt, utan det finns många elever som läser bokstavligt talat vad det står i en text. Om vi tar ett exempel, han hade kniven på strupen, så väntar man kanske att snart så börjar väl blodet spruta. Man förstår inte att det är litterär bemärkelse. Eller det jag har tänkt väldigt mycket på, det är begreppet läsförmåga, som ibland används parallellt med läsförståelse. Och då får man lite problem, eftersom läsförmågan är, enligt mitt sätt att se det och andra av de forskare som jag bygger
mina antaganden på. Att läsförmågan är indelad i två delar, grova delar. Den tekniska sidan där vi har avkodningen och förståelsesidan. I Skolverkets kunskapsöversikt gör Barbro Westlund en grov indelning av eleverna i fyra olika läsprofiler. Varje profil behöver olika typer av stöd för att utveckla sin läsförmåga. I ruta 1 har vi de elever som både har god avkodning och läsförståelse. I ruta 2 hittar vi de som har problem med avkodningen, men ändå har förhållandevis god läsförståelse. Med lite extra tid för avkodningen är de med på sammanhangen och kan resonera kring texten. Ruta 3 är för de elever som har svårt med både avkodning och förståelse. En grupp med uppenbara och stora utmaningar. I ruta 4 hittar vi till sist en profil som fått mer uppmärksamhet på senare år. Elever som har god avkodningsförmåga med en bristande läsförståelse. Det är de elever som läser flytande, men skapar man på ytan så förstår de inte vad de läser. Och de eleverna dyker ofta upp från 9-årsåldern, 9-10-årsåldern. Och då kommer säkert nästa fråga, så jag förbigår dig. Varför är det så här? På engelska heter det här begreppet the fourth grade slump. Och det betyder att när man är där i 9-10-årsåldern så blir man inte sämre läsare för man går från lågstadiet till mellanstadiet, utan det är ju texterna som blir så annorlunda, utmanande. Och då kommer vi in på det här med ordförråd som man inte har kanske tillräckligt i de här ämnesspecifika texterna, alltså man läser svårare texter. Och just den profilen då, de elever som läser flytande men inte förstår vad de läser, de har man ibland missbedömt, utan det ser ju så bra ut. Och så går man på läsflytet istället. Och det är det, tror jag, många gånger kan förklara de här resultaten sen upp i PISA. Att det ser inte så bra ut på de högre nivåerna. Många svenska elever uppnår inte de avancerade nivåerna längre. De vet inte riktigt hur de ska ta sig an de här svåra texterna. Det är där lässtrategier blir så viktigt. Alltså de här mentala verktygen. Hur gör jag för att förstå text? Och ibland behöver lärare visa då sina elever att man gör tankestopp. Man stannar. Nästan kan lägga handen över en text och fundera på vad har jag läst egentligen? Kan jag berätta det här för mig själv? Vad är det som jag inte har förstått? Då kommer vi in på det här som metakognition, att tänka om tänkandet. Och just att lära ut till eleverna de här strategierna är ämnesspecifikt. Att varje lärare behöver göra detta. Detta kan inte ligga på svenskläraren. Jag känner också så här att det är en väldigt farlig utveckling om inte vi vägleder våra elever i olika ämnen hur man läser olika texter. Det handlar ju ytterst om ett demokratiskt samhälle. Att vissa elever får inte stöd och läser inte de svåra texterna, för att lättlästa texter istället. Och andra klarar av texterna. Så just den här vägledningen är oerhört viktig. När vi pratar läsförståelse är det ju ofta lässtrategier. Mm. Avkodningsstrategier, förståelsestrategier. Och det är väl förståelsestrategierna som jag har intresserat mig mest för. Och då har väldigt många forskare tittat på det här. Bland annat är jag påverkad av en amerikansk forskare som heter Peter Afflerbach, som tog upp i en väldigt omtalad forskningsartikel skillnaden mellan strategier och färdigheter. Och det fick mig till slut att rita ner en bild som jag då har tagit med i kunskapsöversikten. Och det handlar då om, så jag har använt hans tankar för att skapa den här bilden. Och det handlar om då att det är så lätt att vi tror att man använder olika strategier för att uppnå en färdighet och sen är det färdigt. Men istället är det viktigt att se det som ett flödesschema. Att när jag använder strategier för att uppnå en färdighet inom ett ämne, så i sin tur kräver ju den färdigheten att jag använder nya strategier för att komma på nästa nivå. Alltså att lärandet aldrig tar slut. Så att det är som en ständig loop, kan man säga, eller ett flödesschema. Och jag tror det är bra att man tänker så. När är vi färdiglärda?